En minut till. Kom igen, Jakob!
Henning, har du? Ja, Henning. Henning, David.
Du har. Inne! Fem över! Någon på! Hampus! Jag vill ha en spelare. Kom med! Come on, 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 come on
Henning snackar då. Ja, på rätt sida nu. Hej. Det är åt Viktor.
Kom igen grabbar, mycket energi nu! Nu kör vi! Mycket energi, mycket energi! Kom med bakom någon! Bra Elliot, in där, in där! Ja, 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 Kalle! Bra, gå väl ut! Ja, ja, Elliot! Elliot! Kom igen, kom igen! Kom igen nu! Är jag på den sidan killar? Hej, Kalle, Kalle! Kalle! Vänta! Yes! Bra! Kom igen, skära, skära, skära! Skära, Jag vill ha det! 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 Jag vill ha Jag kliver in om en stund igen. Jag måste bara köra nu. Fall, Kalle! Jag måste bli orka, jag måste bli orka! Hjälp Andrik, hjälp Andrik! Hampus, Hampus! Jag kommer orka, jag orka, orka, orka! Orka, orka! Orka, orka! Orka, orka! Orka, orka! Jobba, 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 jobba! Ge det inte! Ge det inte! Ge det inte! Jobba, jobba! Ja, ja! Ja, ja! Skjut, kom igen! Det ska du inte göra. Ta med den, Henning! Ja, då har vi.
Vem in i linja! Vem in dit! Här, vi måste börja styra matchen istället för att vänta på dem. Vi vinner varje duell och så är vårt fel istället. Hugo, flytta över! Men Tabbe! Jag kommer hem med! Vi fortsätter! Var duell, Tabbe! Ja, stå på Hugo och kom här nu, Kalle. Elliot finns. Ja, nyck, nyck! Nej, det är bra. Är det bara? Du råkar hungrig över, det är våra inköp. Jag har 11. Höger. Mobbar. Vakna, gubbar! Kalle! Nu är det bråttom hem! Kom igen nu! Hela vägen!